det dagen efter. Det blev jävligt vilt igår. Jaha. Hur var det igår då? Ja, det var sådär. No details. No details. Men det där var gross. Jag gick fan genom bussen igår alltså. Nej men fy fan. Och så verkligen helt svett. Och jag hade skor. Okej, god morgon. Nu har den här inklingen vaknat. Ella fick ju gå upp och äta frukost själv. Klockan är 11. Och sen frukost finns det macka och sen frukt. Och så gör en pannkakor där borta till oss. Jag kände att jag kan nog typ inte äta mer än där. Nu är jag segat tillräckligt länge. Jag är insmord och redo att leta upp Ella på stranden. Jag lägger kolla på serien Shooter. Alltså den är sjukt bra. Sjukt bra, sjukt bra. Fick tipsa Linnea. Alltså vi har beställt lite bakispizza. Alltså jag är så sugen på den här. Hawaii med lite paprika. Med cola. Alltså oj vad jag vill bli. Så nu beställde vi guacamole. Vad är det i? Är det en avokado eller? Ja, jag tror det. Det var lite fint upplagt i alla fall. Åh! Oj! Vi beställde lite mat vi ska dela. Vi åt ju lite nachos idag. Men här är vi lite mer vegetariskt, chili och sen lite pico de gallo, så det här är guacamole och crème fraîche. Fan vad skum det skulle. Och en grekisk sallad, alltså jag är så sugen på den här, ni förstår inte. Läste på dålig kvalitet, alltså maten var jättegod, men den var skitstark, alltså det bränner på hela mina läppar. Och hon sa att nej, den är inte så stark. Nej, det brinner, alltså det brinner. Ja, och så fick vi lite crème fraîche, hon bara, men yoghurt är bättre, men det är tydligen det, så det är typ vaniljyoghurt. Ja. Jag är jättetrött. Jag har varit tillbaka idag och hör nu musiken. Oj, hovet. Visst var det freaky, man märker att det är så hemskt det här. Men vi hörs imorgon, vi ska på asrolig snorklingtur. Jag tror det kommer bli jättenice. GoPro-material, jag tror vi ska se om vi kan se några sköldpaddor och sådana coola saker. Så, vi ses imorgon. Godnatt. 2 days later. God morgon. Tack. Jag vloggade faktiskt inte igår. Fy skäms. För det var en jävligt bra dag. Jag och Ella var på snorklingtur. Och vi snorklade med jättestora sköldpaddor. Massa fina fiskar. Eller hur? Jag tänkte att ni skulle få se lite från det nu. För jag kan inte visa er. Och den var typ till klockan 4 och sen kom jag hem, tog lite nap, gjorde oss i ordning åt middag och sen så gick vi ut och festade såklart. Det är bra med att bo i baren här för man kan lägga sig och ta lite nap mitt i. Nu är klockan 10 och vi sitter här till frukost. Pannkakor och frukt. Man lät en liten macka med choklad. Det var jättegott. Och jag ska choklad min pannkaka. Healthy. Oj, eller jag hittar bästa stället. Kolla vilka härliga sackosäckar. Så har vi ett litet bord här. Ella beställde en liten cola. Diet cola. Jag beställde en citronjuice. Sen så pratade vi om iste med honom. Och så sa jag nej, jag vill inte ha iste. Och så fick jag. Ella är på vift. Där kommer hon. Vi har beställt en vegetarisk pizza. Och den ser väldigt, väldigt god ut.
Nu har vi legat här inne och chillat lite för det var lite dåligt väder. Eller fått en jättedum idé. Nej, det är inte alls dum. Jo. Kan vara så att vi råkar bo vägg i vägg med en tatueringsstudio. Där bor vi. Där är studion. Nej, men jag låser. Jag råkade sova på en kudde i djungeln i natt. Och jag tror att jag har fått fucking indonesisk pollen eller någonting. Nu när mina eksem äntligen är bort. Så jag har fått massa nya här. Kul. Jag ska göra en liten elefant. Pissväder här. Så nu bestämde vi oss för att åka härifrån. Ja, vi drar lite spontanare så nu måste vi springa. Och det går om 30 minuter. Och vi har betalat vårt hostel så vi måste få tillbaka pengarna. Packa ihop allting. Och hinna med den båten och köpa mat. På 30 minuter. Så spontant. Oj. Båten går om 7 minuter eller en där. Jag hoppas hon har köpt biljetter. Jag har precis packat ihop. Lämna killarna. Hoppas jag inte har glömt något. Nu kommer vår båt här som vi ska ta. Den var en timme sen här då. Och det är därför vi hann. Det var därför vi hann, annars hade vi aldrig kunnat hinna med den här. Så vi har sån jävla god karma, hörni. Sjukt, där har vi lilla båten. A few moments later. Alltså vi fick inte ut nyckeln. Och så vill jag gå och fråga. Nu har vi kommit till vårt hotell. Om vi nu är ett hotell. Vi betalade 200 000 per natt. Det är faktiskt fett värt, eller hur? Det ni såg precis var att vi fick inte ut nyckeln i dörren. Det var jättepisat. Alltså det gick inte. Och så fick vi be om hjälp. Och sen så visade han att man liksom drog den åt fel håll. Åt kanten för att få upp den. Ja, lite så. Så nu är vi i alla fall i Canggu. Vi filmar ingenting i bilen för att jag mådde skit. Alltså vi har ju typ inte ätit någonting idag. Jag sov i typ en timme i natt. Och druckit massa alkohol. Så det är ingen bra kombo. Så nu så ska vi försöka orka oss ta oss ut och äta någonting. Och sen är det bara hem och sova. Vid det här laget är klockan typ 10. Jag och Ella letar efter restauranger i evigheter. Och vi mår så sjukt dåligt. Så jag bara, alltså nej, jag orkar inte ens prata. Jag måste göra en voiceover på det här klippet. Och det är därför det inte är något ljud. Alltså förstår ni hur dåligt vi mådde då? Much, much later. God morgon, alltså vi mådde så skit igår. Så det blev inget avslut ens. Alltså, det var helt horribelt. Alltså, eller hur? Man märkte verkligen att vi verkligen hade ätit, druckit, sovit. Alltså jag kände mig helt sjuk, handikappad. Nu är klockan i alla fall 9 och vi ska gå ner och kolla. Alltså han som jobbar här kan ju inte engelska, men vi hoppas att jobbar någon ny här nu. För att han kunde ju svara på oss om det finns frukost här. Det stod att det skulle finnas det. Igår märkte vi i alla fall att vi bodde i kräddigaste området någonsin. Alltså, det här har vi har aldrig sett den här sidan av Bali förut. Alltså vi är liksom innan så här bara, oh shit, där är det sophögar på golvet. Nu, alltså vi hade så svårt att hitta en restaurang igår där det inte var asdyrt. Och alla restauranger var superfina och superkreddiga. Och vi bara, shit, vart har vi hamnat? Vi kunde inte hitta en enda varung. Nu efter många om och men så ska de här sega åka. Vi har smort in oss och fixat allt sånt där istället. Och vi ska få hyra en moppe från hotellet. Vilket är skönt. Ja, jag tänkte bara att jag ska visa jättefort hur vi bor. Här har vi badrummet. Inget mer med det, lite badrum. Så vanligt. Det här är fan fräscht jämfört med vad vi har bott på tidigare. Så att... vi stökar ner allt som vanligt. Eller ja, visst, ja, jag kan inte få med det. Men till och med ett skrivbord har vi här. Ja, två stolar. Och jag ligger med skrivbord och ett bord. Sängen var fan härlig. Och så. Och sen här har vi liksom loftgångar. Det bor några snygga surferkillar där. 1,4 km, 4 minuter, jävligt snabb. Rakt fram. Oh, mina ögon ringer. Ja, det var ganska fint faktiskt. Ja, men jag är rädd att du ska. Så vi beställt värsta frukosten, eller hur? Och det här kostade, det är typ 12 kronor för de här.
7 kronor för den där, så jävla bra. Är ni i Changu så tipsar vi ändå varung och korn. Vi känner oss lite hungriga. Ja. Vi beställer, alltså jävla, jag kommer inte orka typ där. Jag beställer en nasi goreng. Och Ella beställer en mi goreng. 14 kronor. Var ju på Changu-stranden och vi var där ett tag. Sen, alltså det var så varmt och jag vet inte, jag tror jag var klenast och jag kände såhär, jag klarar inte mer. Så vi åkte tillbaka hem, chillade i AC-rummet, det var jävligt skönt. Och nu är klockan 15:45. Vi ska gå till ett tempel som heter Tana Lot. Och vi har hört att det är den bästa solnedgången på Changu och det skulle finnas marknad och sådär. För nu ska vi, alltså jag har typ sett fram emot att, alltså det enda jag ser fram emot slutet av resan är att nu kan vi shoppa järnet. Så ni kollar, jag har ett värsta soleksem när de har spridit sig. I alla fall, jag hittade ett par snygga hår som kostar 50 000, alltså 35 kronor. Här har vi solnedgången. Det var inte så mycket. Det är fin miljö. Ja, det är det. Men det är lite coolt att simma där. Det är några som surfar här. Här ligger vi och kollar på Wild Kids. Fredag. Så jag bytte mitt gamla minneskort. Alltså om det här knasar på riktigt, då kommer jag gråta. För det första är det liksom nytt och bra. Och alla videos ligger typ här. Vi åker till Finns Beach Club imorgon. Jag tror det kommer bli asnice. Och ni får ju självklart följa med. God natt.